Här står vi med Sveriges första medaljör i VM i London. Hur känns det nu lite så här dagen efter då, Victor? Det känns fantastiskt. Det är en upplevelse som man har drömt om och hoppats på. Och fram tills att det hände så hade jag egentligen inte vågat tro att det skulle kunna gå så här väl. Speciellt inte med tanke på motståndet som jag hade. Och den svackan som jag haft innan med resultat som var på 1,5 meter kortare än vad jag gjorde på tävlingen igår. Så att, fantastiskt. Hur är det då att få ta emot en medalj så här inför väldigt mycket folk dessutom? Ja, det är ju mäktigt alltså. Det är ju, man förstår ju det här med när man kollar folk som säger inom idrottsvetenskap och så att idrottsmän blir beroende av adrenalinkicken för vinsterna och sånt eller medaljerna. Jag kan förstå den här känslan på lyckoruset. Det är helt mäktigt. Om du skulle ranka den här bronsmedaljen med tidigare prestation i karriären, vad hade du satt den då? Ja, men det här är nummer ett. Det är så? Helt klart. Alltså jag tog ju ett EM-silver förra året på Q-satsningen också. Men då, VM är VM. Det här var som en kompis skrev till mig igår kväll. Nu är du tredje bäst i världen. Och, så att det här är lugnt. Det största jag har fått uppleva inom idrott.